Och jag tycker att det är väldigt, väldigt roligt att spela elak. Katastrof! Det där är min plats. Hallå? Är det dåligt eller? Det är verkligen min... Alltså det... Det är så himla kul att faktiskt få ryta ifrån sig lite av den aggression man går och bär på. Nej, vänta bara.